Hei på og velkommen til en ny video av Gjødesjef-instruksjoner. Ni undrar kanskje vad det här är. Ja, det är en liten burk som har en svamp i sig. Det ser man i alla fall, såklart. Ja, men vad använder man det här till? Jo, det är för att ta bort nagellack. Jag visar det hela. Man stoppar in fingret. Och oops, är nagellacken borttagen. Super enkelt och super snabbt är det att göra. Om ni vill veta hur, så stanna. Det som behövs alltså är en liten glasburk. Det här var en ansiktskräm som jag hade här. Locket är gjort av plast. Man kan göra vad som helst. Ett pestoglas eller nagellacksborttagning, en liten svamp och en sax. Första fallet får vi testa om svampen passar in i burken utan att man behöver skära sönder den. Den här passar in, men nu var det lite för trångt. Jag kommer inte in med fingret. Därför behöver jag klippa bort lite av svampen. Och nu behöver man testa helt enkelt lite. Fingret passar in i burken. Och nästa fall häller jag in lite av nagellacksborttagning. Man behöver inte alls som oj, det var nog fel lag. Det här var rätt lag. Sen skakar jag det hela lite så att borttagning fördelas. Och hela svampen ska ju ha nagellacksborttagning på sig. Jag testar helt enkelt med mitt lillfinger. Kolla om det hela funkar. Ja, och ni ser. Nagellacken är nästan helt bort. Längs med ränderna behöver man kanske göra lite mer precis detaljarbete. Men räcker i alla fall för att få bort det värsta. Och nu vet ni hur man gör det hela själv. Riktigt smart. Smidigt att ta med sig till exempel. Och ja. Inte alls jobbigt att ta bort nagellack på det här sättet i alla fall. Ja. Det här var alltså hemmagjort. Det fungerar i alla fall. Hoppas att ni gillade videon. Ge mig gärna en tumme upp om det var så. Lämna några kommentarer och glöm inte att prenumerera på vår kanal så ses vi nästa gång igen. Hej då!